Nu är jag inloggad som fröken Larsson i Provarskolan och jag ska visa om man startar samtalsmallar för en hel grupp samtidigt. Du klickar på din mentorsgrupp och det har du som är mentor, vilket också betyder att det är du som kan starta och avsluta samtalsmallar. Då klickar du på samtalet. Då kommer du till samtalsöversikten. Då markerar du alla och klickar för ny samtalsmall. Och nu, då ser du de tre nya samtalsmallarna som är gjorda. Jobbar du 6-9 så är det en ny samtalsmall, den översta som gäller. Jobbar du F5 så har du två val om du vill ha en samtalsmall, IUP-mall, med eller utan fliken min utveckling. Jag väljer ny mall 6-9 eftersom jag har de äldre eleverna. Och sen klickar jag på starta underlag för utvecklingssamtal. Då ser jag här vilka elever som har fått den nya samtalsmallen och att det är ny ser jag också på färgerna. Det är ljusgrönt för skolan och så är det grått på övriga. Så nu är det bara att sätta igång och förbereda samtalet.